Hva handler du på med? Jeg fant en ny sang. Vil du høre? Ja, visst. Ja, men det här är ju så jävla gjort. Håll det här! Okay. Jag ska upp och dricka. Ser du lappan och ser du lappan? Den går i fjällan, den går i fjällan, den går i fjällan, den går i fjällan. Jo,
Oh fan, jag hade för mycket choklad den här dagen. Jag önskar att Hermione visste att det här var jag. Torsteiner. Jag tar och ropar på henne. Hermione! Hallå! Jag börjar gå och pissa lite grann. Hermione! Nej, nu går jag på min egen äventyr.